Då var det dags för den sjätte och sista vanliga föreläsningen på den här kursen. Som ni ser ska vi ta upp så många som 6 mönster den här föreläsningen. De flesta kommer dock behandlas mer översiktligt än många tidigare, då vissa här är väldigt nischade eller svåra. Så då kommer vi inte ägna så mycket tid åt dem, utan vi vill prioritera sådana som är väl använda ute, så man kan råka på när man tittar i kod, och sådana som är enkla att använda. Syftet är att ni ska börja använda så många designmönster som möjligt, eller att ni ska känna att ni kan använda så många som möjligt. Det första mönstret är Bridge. Mönstret Bridge separerar en klass abstraktion från dess implementation, så att de båda kan förändras oberoende av varandra. Spännande, tänker ni. Och det tycker jag också. Så vi slänger oss på ett exempel på sidan 4. Här är ett exempel från den här Gang of Four-boken. Och det är ju lite spännande med X-Window och PM-Window liknande. Men samma exempel skulle vi kunna tänka oss här, att vi har generell klass Window. Så tänker vi oss, ja just det, vi har en subklassen är Windows 32 Window. Och vi har ett Unix window eller liknande. Det låter ju bra, vi ska kunna programmera med samma metoder oberoende vilket operativsystem fönster vi vill ha vårt fönster. Det hade varit kanon om det kunde fungera så. Det gör det inte riktigt idag. Problemet uppkommer ju dock när vi vill introducera en ny typ av fönster. Då kommer vi på att nu är det ju jättepopulärt med halvt genomskinliga fönster. Så då gör vi en sån. En klass som också ärver från window, för det är också ett fönster. Men då får vi ett problem här när halvt genomskinliga, det är ju mer en abstraktion. Och då kommer vi behöva att den sen ska ärvas av Windows 32-fönster och Unix-fönster. Och då får vi en ganska konstig arvshierarki där vi ser på den högra sidan på slide 4. Lösningen på detta hittar vi på slide 5. Vi använder mönstret Bridge. Vi har alltså 2 stycken arvshierarkier. Den ena är abstraktion. Det kan ju vara window och sen kan vi ha det här halvt genomskinliga fönster, eller vi vill ha en annan typ av fönster. Det har ju mer med alltså kanske hur vi vill att de ska se ut och liknande. Den andra hierarkin är implementationen. Där kommer vi ha de olika plattformarna det ska fungera på. Alltså helt enkelt separera abstraktionen från implementationen. Vi har till och med ännu ett exempel på slide 6 med sockets. När man jobbar med sockets så har man ju dels client sockets och server sockets. Det är ju abstraktioner av funktionalitet i sockets. Sen finns det ju också implementationsskillnader beroende på operativsystem. Så då har vi den vänstra arvshierarkin, har vi abstraktionen, sockets, client sockets, server socket. Den högra arvshierarkin har vi implementationen, alltså för de olika operativsystemen. Nästa mönster på slide 7 är Chain of Responsibility. Mönstret Chain of Responsibility undviker att koppla samman sändare och mottagare av en begäran genom att ge fler än ett objekt möjlighet att hantera begäran. Det låter ju intressant och spännande, men hur går det här egentligen till? Vi ser ju i klassdiagrammet att alla i den här hierarkin ärver från handler som har en referens till en annan handler. Det är lättast kanske om vi tar ett exempel. Och det kan vi se då på slide 8. I vår GUI så vill vi kanske ha olika hjälpmenyer kopplat till det här. Så när användaren trycker på F1 kommer upp en hjälpmeny. Och då är det beroende på vart användaren är så vill vi ha olika typer av hjälp som uppkommer. Och då gör vi en hierarki av våra komponenter. För alla komponenter kanske inte har en hjälpmeny kopplad till sig. Våran knapp kanske inte har en hjälpmeny. Utan då har de istället en referens till sin förälder kan man säga. Okej-knappen i det här fallet finns på en print dialog. Så om vi trycker F1 när okej-knappen är markerad. Då kollar okej-knappen, har jag någon hjälp? Nej. Då anropar jag min successor, som i det här fallet är en print dialog. Då tittar den. Har jag en hjälp så visar den hjälpen. Har jag ingen hjälp heller så skickar den till sin förälder som är applikationen helt enkelt.
Så okej-knappen visste ju inte om att det kanske var applikationen som nu skulle hantera det här, utan skickade helt enkelt bara till print dialog. På slide 9 kan vi se då ett klassdiagram för det här exemplet som vi alldeles nyss utforskade. I Head First-boken så har de ett exempel med ett system som hanterar e-post. Och då beroende på vad det är för typ av e-post som inkommer så är det olika delar som ska hantera det. Alltså om du har med fakturering så är det ekonomiavdelningen som ska hantera det. Är det ett mail från någon som är otroligt nöjd och säger hur bra produkten är som vi säljer så skickar det till vår VD och så vidare. På slide 10 har vi kanske det svåraste mönstret som finns i den här boken. Och det är också ett väldigt nischat mönster. Interpreter. Mönstret interpreter definierar en grammatisk representation av ett språk och en tolk som kan tolka grammatiken. Och i boken, den här Gang of Four-boken, så har han nog ett, vet inte om det är ett matematiskt exempel eller ifall det är ett exempel med enkel kod som den här skulle kunna tolka och bygga upp träd av och liknande. Så att i sådana fall när man har ett grammatiskt problem så kan det här vara ett bra mönster. Men det är ju som ni hör otroligt nischat. Och det är inte helt lätt att förstå sig på heller hur man använder det på ett bra sätt. Vi kommer därför inte lägga så mycket tid i det. Utan slänger oss vidare till slide 11. Mediator. Mediator definierar ett objekt som kontrollerar hur en grupp objekt interagerar med varandra. Svag koppling mellan objekten som kommunicerar åstadkoms genom att de kommunicerar via mediator. Och på slide 12 kan vi se ett exempel där. Då har vi helt enkelt en textpanel, en listbox och en knapp. De här behöver kommunicera på något sätt. Men för att de inte ska behöva känna till varandra allihopa så har vi här en view manager. Och den reglerar hur de här kommunicerar med varandra. I Head First-boken har de väl något exempel på ett intelligent hem i det här fallet, hur de kommunicerar med varandra alla produkter. Man måste verkligen sätta upp en varningens flagga för det här mönstret. Det här mönstret generellt ska jag inte säga var så jätteanvändbart. Det finns ju stora risker med det. Alltså den här view manager riskerar ju att bli väldigt stor och känna till väldigt många saker och bli väldigt knuten till den här applikationen såklart. Och att det här egentligen resulterar i en dålig design. I de flesta fall där man tänker att nu vill jag ha en mediator så borde man egentligen ha omdesignat sin applikation på ett annat sätt. Men det är självfallet möjligt att göra en bra implementation, men det är svårt att ge exempel på en sådan. På slide 13 kommer vi då till Memento. Memento beskriver ett objekts interna tillstånd så att objektet kan återskapas vid ett senare tillfälle. Vi har tre klasser som är inblandade här. Originator, det är den klass vars tillstånd vi är intresserade att spara undan. Man skulle kunna tänka sig ett exempel som Head First. Då säger de att vi har ett spel och det här har blivit jättepopulärt och det är jätteviktigt att komma till level 13 för alla. Så jobbiga blir ju när man dör när man är level 12 och måste börja om hela spelet. Då blir spelarna lite små besvikna. Därför vill vi ha ett sätt att varje gång man har klarat av en level av spelet så ska man spara det tillståndet och kunna återgå till. Och då skulle man kunna använda det här. Alltså Originator i det här fallet är någon klass som hanterar mycket av den här spellogiken. Här i klassdiagrammet ser vi bara de metoder som har med det här mönstret att göra. Alltså set memento och create memento. Create memento kommer alltså göra att Originator sparar sitt tillstånd i ett momentobjekt. Och varför bryter vi ut det till ett eget objekt då? Ja, det har ju med de här designprinciperna. Som säger det att varje klass ska ha ett väl avgränsat ansvar. Det är bättre att delegera det här till en annan klass än att vi sköter allting själv. Och caretaker i det här fallet, det är den som då håller i de här tillstånden. Det kan ju vara flera, men det kan också vara bara ett hela tiden som vi ska kunna gå tillbaka till. Alltså caretaker anropar create memento och sparar den. Grejen är att vi vill ju inte exponera Originators tillstånd på någonting sätt. Alltså det kan egentligen finnas en risk här
att data som var väl inkapslad i originator kommer ut här. Och då bryter vi mot objektorienteringen också. Så vi vill ju att ingen annan klass ska kunna göra någon ändring eller använda memento. Hur löser vi det då? I Headfirst-boken gör de bara en enkel lösning så att originator returnerar memento som ett objekt. Caretaker känner alltså inte till typen som memento är. En enkel lösning. Men fortfarande där är memento en publik klass. Man kan ju gå ännu ett steg längre och så skulle man göra memento som en privat inre klass till originator och sen returnera ut den som ett objekt. Då finns det ju inget sätt för någon annan att få tillgång till de här. Den går inte att typ kasta om till en memento för den typen är inte känd. Mönstret kan vara bra, kan vara användbart, men kan också vara lite krångligt. Det är som det står i Headfirst-boken, att man kan ju överväga och helt enkelt bara använda någon enklare form av serialisering istället för att lösa problemet. På slide 14 sen har vi det sista mönstret i den här föreläsningen som är Visitor. Mönstret Visitor representerar en operation som ska utföras på elementen i en objektstruktur. Nya operationer kan definieras utan att ändra klassen hos elementet. Helt enkelt, vi har en struktur, den som är elementar och som ärvs av concrete element A och concrete element B. Vi vill tillföra funktionalitet där, men vi vill inte ändra gränssnittet på de här klasserna. Vi vill alltså inte införa de nya metoderna. Det kan ju vara så att den här element används av väldigt många andra klasser och om vi inför ny funktionalitet vill vi inte hela tiden behöva uppdatera deras interface. Då kan vi skapa en visitor. Så att det vi lägger till i den här elementstrukturen det är att de har en metod som heter accept och de tar emot en visitor. Sen i den metoden så kommer de här elementen anropa de metoderna som finns på visitor, till exempel visit concrete element A och skicka in sig själva i den. Så vad är poängen med det här då? Ja, poängen med det var ju precis det. Genom att vi lägger till den här arvsstrukturen med visitors så kan vi där då implementera nya beteenden, nya metoder på ett enkelt sätt. Det kommer inte påverka den här element-arvstrukturen. Så om vi vill definiera en ny funktionalitet som egentligen hör hemma i elementar så gör vi istället en ny subklass av visitor och gör någonting där i visit concrete element A. Då kommer vi få ett helt nytt beteende. I Headfirst-boken återgår de till de här exemplen med menyer. Så om vi vill till exempel veta vilka menyer som inte innehåller något kött som vegetarianer kan äta eller om man är allergisk mot vissa typer av ämnen eller smaker eller ingredienser så kan man lägga till sån funktionalitet i visitor här. Självfallet blir det ett problem här därför att visitor måste ju känna till ganska mycket om element förmodligen. Så det kan finnas en stor risk att vi måste exponera väldigt mycket mellan element och visitor. Vilket kan bryta mot inkapsling i många fall. Så som ni ser så finns det en anledning att många av de här mönstren har hamnat mot slutet här. Många av dem har vissa begränsningar. De är inte lika användbara. Det finns större risker med att använda dem. Eller så är de mycket svårare att använda. Mycket krångligare. Eller helt enkelt väldigt nischade. Och som vanligt så avslutar vi med de här designprinciperna. Och den här gången kan vi suga på dem extra länge eftersom det är den sista föreläsningen.